Står vi med landslagets lagkapten Josefina Iremo. Hur har lägret i Falun varit? Det har varit kanon hittills. Det hade lite otur med vädret där i början, men idag har de ju levererat sol. Så att, men det har varit jättetrevligt. Vi hade en jättetrevlig middag igår där vi avslutade med en dansshow faktiskt. Alla spelare och sen överraskade ledarna och kom in och körde också en dans. Så det var riktigt roligt. Och jag har haft ganska mycket träningar och sådär också, men det är mycket dans. Jag har tränat jättemycket dans, så det var roligt. Är alla med på att dansa sådär, eller måste man som lagkapten gå in och säga nu måste vi köra här, släpp loss? Ja, nej, alla har varit med, men det var roligt att se de här som man liksom minst tippade skulle gå in och svänga med höfterna, som man vet har sagt att de kanske inte gillar dans så mycket, och då gick jag in och levererade och körde järnet. Det var riktigt roligt att se. Vem imponerar mest här då på dansen? Jag måste säga Elin Kärnström för mig. Vad då? Nej, men hon, jag vet ju, hon är inte en jättefavorit att dansa och sådär. Hon gick in och hon chockade nog alla, tror jag. Vad körde du själv för moves? Vi hade disco, så att det var lite sådär. Kanske mer på din tid, eller? Tack för den. Men var det mycket frisyrer och sånt där också? Discofrillor? Ja. Karro här, hon som hade hand om hela den här grejen, hon hade ju med sig till varje grupp. Så att det var lite peruker och det var lite korta tröjor och så vidare. Men jag var ganska förskonad. Jag hade en peruk och sen några grasögon och så lite gritter. Så det var rätt lugnt för min del. Gjorde du research innan då, så du visste hur det såg ut på 70-talet? Nej, det gjorde jag faktiskt inte, men det hade några andra gjort, så att, det var lugnt. Du, vad tar du med dig från det här lägret? Liksom att nu är det ju, VM närmar sig ju med stormsteg, och det här läget var liksom ett läge för att få ihop gruppen och liksom fortsätta bygga på det vi har gjort nu sen senaste VM egentligen, och med Kurt, och sen Kurt igen nu kom och att träna lite detaljer och fortsatt nöta på de här bitarna i spelet som vi vill bli bättre på helt enkelt. Så att, och ett fantastiskt roligt läger har det varit.